Kom också an den här kameran. Hur kommer det sig att vi måste alltid filma åt alla? Ja, det är ingen gör någonting. Vi måste filma åt Joel. Ja, det är ingen som gör någonting. Det är bara vi som är driftig. Det är bara vi som är driftig, Tommy. Ja, och kanske köpa en kamera och så börja ja, filma. Vi bör, ja, vi har ett egen YouTube-kanal för de är så slöa de här. Helt jävla slöa. Tim och Tommy på äventyr med Roma. Vad ska vi göra då, Tommy? Pass. Det var din idé. Det, ska vi inte filma och berätta vad vi ska göra idag? Vem tror du på, Micke? Var det jag eller Tim? Det, det var fan Tim. Tommy. Det är Tim som brukar komma med alla jävla idéer. Det är bra att skylla på mig. Ja, vi ska hämta en bil. Micke ska hämta en bil. Varför säger vi? Det är fan Micke. Micke ska hämta en bil. En slö bil. Den är rostig. Nej. Den är tejpad. Ja. Den är rollad. Dekalkittad. Dekalkittad. By Tim. By mig. In det framrut. Nu gör du slut på hans minneskort. Tänk om han hade planerat ut. Ja, exakt. Planerat ut, alltså in i minsta detalj. Ja. Vad han skulle filma, vad det räcker till. Känner du släktet Westlund? Det är ingenting som planerat in i minsta detalj. Micke. Ja. Den är kamouflerad. Ja, ja. Och här har du fått av mig. Oh, wow. Är det vi? Oh, kolla här. Nice. Det är inte otympligt att filma när du tar stativ på honom. Det kommer blåsa in här för jag håller i din tätningsvist. Ja, men just. Håll inte i den. Precis. Det finns fan plats till turbo. Ja, kastar man bort AC så blir det perfekt. Grillen finns inte, jag lovar. Nej, du säger det. Jag är säker. Jag har gjort ett beslut. Och hälften på bilen. Det var va? Varför satt tejpen där? Ja, det såg ju fan okej. Ja, fan. Ah, ska jag sätta på den här sidan? Ah, nej, vänta här. Här. Slit inte på den. Ah. Ja, ja. Kan du öppna bagaget från någonstans? Jo. Är det en knapp för att öppna bagaget? Jajamän. Ja. Aj, ah. En gång till. Det klickar där bak. Ja. Dra mer hårdare. Det går inte. Nyckel då kan. Nyckel. Vänta, den här ska funka. Men. Inga betongsugger. Men du, kolla här är. Oj. Är det halva grunden? Toning. Oh. Oh. Oh men du, en donut. Alltså Micke. Ja. Ja, peta tillbaka den där. Alltså ärligt, vet du hur du öppnar den? Du drar ut den och sen rycker du i låset. Ah shit, nu hällde jag över hela bilen. Och sen det går in varje gång också. Det är ett guldexempel på våra bilar. Vi ska nog tvätta den idag då. Mm, kanske hissa kolla under. Ja, jag vill se för, det om det min... finns ett golv. Exakt, om det finns ett golv så jag kan och valkar. Besikta. Jag tror inte att den kommer gå in i besiktning vad den gör. Eller oh, alltså efter ett tag. Jag tror besiktningen inte ger vi in i. I för sig, du hämtar Audin i skogen som har stått 12 år. Ja, men det var en Audi. Ah. Man får säga vad man vill, men plåten är bra. Micke, jag kommer fram till att du ligger ett halvår efter allt vi filmar. Ja, och lägger ut. Minst ett halvår. Det här kommer inte du får se, skita men... det som har blivit till nu och så ja. Börja härifrån. Ja, precis. Det här kommer bli julen 2021. Det här kommer inte nog. 100, jo. Långkavlar. Cable. Det var synd att det hände gången. Den är inte turbokonverterad. Du sitter batteriet på rätt sida. Jag är så van att luftfilter i vägen. Växelspaken är så klippig. Så när man tar i handen, då typ följer han med handen upp igen när man släpper. Vilket jävla intag. Ska vi se om vi får ut den här ifrån? Det. Nej! Det gick inte. Alltså, någon vem ska den här? Du, jag ska bara köra ut den. Vänta. Måste jag ta torkarna? Jag måste ta på mig handskar. Allvarligt? Aj, aj. Ja, då. No. Det hänger en givare, det hänger två givare under. Nej, när de skrapar backen och smäll. Ja. Det är inte räckligt.
hamnade jag i LM. Sopor här. Ja, jag ser det. Du måste städa bilen, Micke. Nej. Jag är oskyldig till allt som är i bilen. Jag har arbetsbyxorna på mig av en anledning idag. Jasså. Åh, det är en ung papper med mitten. Jag vet bara att det är kladdigt, Micke. Känn på vägen tillbaka. Ja, hörs. Som sagt, oskyldig. That's no good. Nej, på riktigt. Ja. Ja, en kan man göra. Förhoppningsvis. Oh. Alltså, funkar väl? Ja, jag vet. Han går väl där inne. Den kan, ja, jag menar, det är trumbromsar. Alltså, handbromsar på trumbromsar funkar ju bättre än. Ja, alltså. Jo, fan, jag rör kamrosen och hämta. Fast du låg framhjulen i samma del, va? Nej, fan. Det blir väl så? Nej, inte på Subadus. Nej. Är det bra bil? Men vi åker ju in min bevis som är mycket hela tiden. Ja, vi gjorde det. Nu kan vi inte. Nu kan vi inte. Åh, oh, nej. Vad är det här? Pass. Wink. Du behöver en ny vägplåd i alla fall, för den finns inte om inte ligger under något säte. Han ligger på. Jag såg han. Så han är inte startat på. Ja, det ser han jag. Ska ni ha kameran in här eller? Ja, vi har GoPro som jag tänkte sätta upp. Ska jag stänga av den här då? Ja, det kan vi. IF Metall! Det är giltigt till 2020! Åh, jag sa inte på mig bältet. Men hur många gånger har jag suttit här? Du ska känna den här kopplingen. Ja, tänk du ser någon. Jag vet inte, trasa eller någonting. Det här var ingen ta bra. Lite bensin på en drasa. Jag har ingen trasa. Micke, du har motorlampa. Jag vet inte, vår bästa plan är att gå ut för fortare och fortare. Nej, fan, hellre borta den och behålla själv. Ja. Mycket roligare att se den framåt. Ja, de var ju liksom resurserna. Ja. Vi har vi har varann. Hämta mig gratis runk. Det är bra. Tommy, han är guldstjärna och ge oss gratis skrot, vet du. Jag letade, för den här säsongen tänkte vi köpa en till så var det diesel. Och jag visste att Tommy hade den här sett innan, för den här kommer från en av våra andra, en annan som vi känner. Den var faktiskt på isen förra gången också, för jag tror aldrig de var ute och körde med honom, eller var de? Jo, något. De var det något var. I alla fall, så jag visste att han köpte den, men jag visste aldrig vad han gjorde av den, för han gjorde typ ingenting av den. Sen är ju för typ två månader sen, då frågade jag honom varför han hade den kvar. Han bara, så frågade jag vad han skulle ha för honom, och då var han så här, ja, nej, jag visste inte om han skulle ha den kvar eller whatever. Och sen då skrev han efter typ en vecka att jag kunde få en gratis paja, jag gjorde en roligt med honom. Så att vi gör en... Här är lyx, det här är legacy. Det finns en anledning till varför jag bara använder svan. Det finns ett par problem med den här bilen, som jag vet. Första är kopplingen. Den tar bara alla längst ner, vilket är... Man kan fortfarande köra med. Nummer två är att trean, lägger i trean för hårt, då rycker jag ut hela växelspaken ur bilen. Okay. Och sen är stötdämparna bak i så slut så han fick tvåa på väss. Senast han var inne. Och tydligen har jag motorlampa, jag vet inte riktigt varför. Vet du vad jag ska ge upp på besiktaren här på en gång, innan jag ens kollar på han. Gaspedalens liksom travel är bokstavligt att en centimeter. Yeah. Lika med kopplingen. Om du tar ju hårdare då. Undrar om man ens gasar fullt. Ja, det är det jag menar. Men det här kan inte vara full gas. Det andra så är den. Jag kommer... Är han slö eller 1,6? Den är slö. Det här är seriöst den slöaste bilen jag någonsin kört. Ifall det här är full gas. Jag är nästan övertygad om att gasfjäll inte gasar hela vägen.
trimma bilen. Jag trimma bilen. Trimma bilen innan jag ska komma hem. Jajamän. Ja, jag är rätt obrydd om du röker innan bilen. Dubbelt så bra. Fortfarande rätt dåligt. Men dubbelt så bra. Va? Vad ska du göra nu då? Helt slut på en. Ja, han kan inte ge fan i din bil. Det här ska bort. Du ska bara sitta och titta. Ja, det här måste ju bort. Ja, jag är på väg. Du ser alltid bra. Nu har vi övervakaren och praktikanten i bild här. När man är för lat att skruva sina egna projekt. Ja, han litar man Tim. Fast han har litat sig själv. Han har seriöst försökt skruva i den här bilen i typ 3 veckor. Mm. Och jag säger bara sen, för att det behövs inte, för att vi har ingen bråttom. Men det är jävligt tidspress, det var 7 plus grader idag. Du kan inte tänka på det. Jag vet att det blir regn också. Ja, precis. Det är is det här nu. Is det här. Det är 7 plus grader. Det är hus dit. 3 Bärten, du häller upp filen här, du laddar vart hem. Vart ska du göra med den sen? Flaska? Nej, allvarligt. I ventilkåpan. Ja, så är det på impresan då. Och det ser du brukar kunna gå för tråget, Micke. Ja, men det varför skulle jag dra den till tråget när jag har perfekt retur där i ventilkåpan? Ja. Det är som gjort. Så, där har du din ordning retur då. Nej, jag lägger den här. Till och med slang. Vad är det för tråd? Skitbra. Säg så här, man gör bättre att kasta på. Den här, ja. Och sen så alla jävla ledningar. Alltså de här till AC:n. Är det tryck i AC:n? Ja, AC:n funkar. Nej. Jo. Katastrof. Ja. Är det allvarligt? Ja. Är det lågtryck? Det står här. Ska man verkligen typ tömma ut dem? Är inte den gasen typ farlig? Visa kameran typ. Jag flyttar på fan. Kaboom. Ja. Jag hörs och kåper. Va? Jag hör inga säkerhetsregler. Åh jävlar du har slängt på. Eller är det Tim? Det är Tim, jag kan snart fan inte se någonting längre. Här, men nu är det ju riktigt så här, japansk drift. Ja, man kommer hit en dag och sen då har man hela rutan full med dekaler. Mm. Det är gratis. Ja, inom din budget. Jag kommer inte se någonting på isen sen. Nej, men du ska ju titta genom sidorutan så. Ja, tydligt där. Så då kan man ju alltså köra på Tim utan att han har någonting att säga om. Då säger jag bara, jag såg det inte. Vanligtvis är det bara Morgan som får saker gjort på sina bilar när han inte är här. Ja. Det här är spännande.
Vad säger? Det här, ska vi klippa det här då? Nej, där är broms. Den ger fan. Kik vad plats det finns för turbo. Okej. Ja! Jag tror det sitter nog mer. Ja. Micke, den där går jättetrögt. Måste du ta bort den här? Nej. Va? Ja. Då får den sitta där. Ja, ta bort den nu. Nu har du ju skruvat läs allt. Här då. Du som säger att det var lätt. Vänta, ja, du sa att det var lätt. Nej, det sa jag inte. Jag har inte sagt någonting. Jag vill inte ens vara. Nej men va? Nej men va? Nej men va? Du... Ja! Du vill inte skruva i bilen du inte vill skruva i. Ja just ja. Det vill du inte nu. Jag heter Tim, får jag slita ut din inredning? Nämen. Nämen. Yay. Han ger sig nu, inte. Nu har du fått skruva lite grann, känns det bättre? Nej. Nej. Okay. Vad är det här? Oh, reservhjul. Ja, det här ska vi. Åh, färdig. Oj. Nej, nej, vill inte. Fillerkartet? Fillerkartet. Ska du ha kvar den här så bara du väskan? Nej! Om man får stopp den här bilen, hur fan får man bort reservhjulet? Men du skruvade dit det där för 25 år sedan. Du får ju ta en hammare eller något och knacka lite. Skiftnyckeln du hade? Ja, den skulle man haft. Ja, här kommer att ta med lösningen. En trasig! Det får aldrig lösa igen. Ta den här jämn och vettigt. Kolla. Men Tommy! Fick han en hel? Kan jag få... Vad? Ja, men skiftnyckeln som ligger under huvuden. Det här gänget. Vissa hjältar. Vilka idioter. Alltså vet du hur mycket kalsongtid jag fått med han? Ja men sluta filma den då! Nej! Han ska ha. Jag tror bälten som håller i det lossnar ifrån. Ja. Det var det jag som skulle lämna dig. Det är för helvete! Jag undrar om du skulle få stopp efter vägen med den här jävla bilen. Hej! Jävla hårdutrymme där. Där ja. Det får bli intryck, det där. Ja, har du sett hur det ser ut invändigt? Har du sett våran minskgröna så bara det här? Ja, känn på den här, han väger 300 gram. Ja, 300 gram är mycket det. Jag tror inte man sitter. Nice. Varför sätter de olika bultar? Jaha! Där kommer han. Oh! Var det så illa? Det där var det vidrigaste jag sett på bra länge. Åh! Oh! Micke, ska vi kolla på vingen istället? Öppna du andra dörren igen. Nej! Det är den dåliga sidan. Den där törren tänker jag gå i närheten av. Då får jag någon typ av tida sjukdom. Okej. Åh, den här var ju... Den var faktiskt riktig, den här ju. Mm. Han vill ju det. Ja, men den är lugn. Ja, men då var du slit! Micke, kolla, den är stappat! What the fuck? Vadå? Det är... Åh! Oh, vad fan var race? Jävligt race. Oh, bromsljuset mitt! Okej! Ah! Ah! Oj, vass!